I'm probably the Det är inte tillåt att filma på donken. Se där! Vi råkar vara i Västerås nu. Kvällen innan vi ska spela en video. Jävlar vad fint det är. Köper du ett glas whisky för 70 spänn, då har du förmodligen fått uppvärmt urin. Cynikerna har landat. Morgon! Han är en galen polack. Han planerar att skicka tyst i 8 timmar. Hur känns det igen? Det känns fett tyst. Känner du dig tysk? Tyst. Fisk. Ljusk. Där är bra. Då måste vi ha med ljus på dem. Ta in lite till. Ditåt. Är det bättre ljus på handen? Det blir bra. Making off. Making off. It's on fire! Måste ju stämma guran. Låter Västerådskidsen jobba för sina pengar. Vad skämtar du med mig? Är mamma ledsen? Nej, Sune. Mamma är död. Staffan är redo med handduken. Elias är redo att vara kritisera. Och Simba står här med en fucking vattenflaska och pekar fingret. En vattenflaska. Visst är det skönt att vara varm och röka? Och så skriker du bara som en jävla dåre. Oss emellan, du gör det här bara för att tärra honom. Ja, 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 det är klart. Han är ju sångare trots allt. Man måste ju sätta honom på plats. Liksom. Ja. Det här är bra! It's a fucking rap! När ens Ken Ring i bilen hem. Vad skulle du göra om allting hade gått åt helvete? Ta det lugnt. Om du kommer in på klubben med en fet jävla brud! Ta det lugnt.